fortsätter i det här spåret och vi kommer lyssna till en annan röst på temat genredigering. Och hur många gillar potatis? Ja, vem gillar inte potatis liksom? Det är ju, i och för sig, jag känner faktiskt nu när jag tänker efter. Men det kommer potatis i nästa presentation som ett exempel på praktisk användning av den här nya tekniken. Så vi ska få lyssna till några spännande växtförädlingsprojekt som pågår just nu. Och den som ska presentera det är ju biträdande programchef vid ett väldigt spännande forskningsprogram som har pågått i hela 8 år. 8 år, precis. Och det heter Mistra Biotech. Och det är bland annat Sveriges lantbruksuniversitet som driver det. Och även Lund där. Nej, nu ser du ut som Lund inte alls med. Jo, några forskare. Men SLU i vart fall med. Och Anna vill komma upp nu. Så det här är Anna Lerman. Välkommen upp. Tack snälla. Nu ska jag försöka inte prata så starkt. Jag vet, jag skulle nog klara mig utan mic om jag fick. När man pratar om växtförädling och genteknik så är det ofta antingen högt flygande visioner om vad som kan komma i framtiden och hur precis den här tekniken är. Jag hade lite om det där innan. Eller så är det då irriterade påpekande om vad som faktiskt odlas och att den här tekniken minsann inte är så precis och de risker som kan oförutsedda händelser som kan uppstå. Det jag tycker man missar i den där debatten är framförallt 3 saker. För det första, växtförädling är i grunden brutal och oprecis. Det är därför som forskarna och växtförädlarna pratar om genredigering, geneditering och genmodifiering som precisa tekniker. Det handlar alltså om vad man jämför med. Det andra man missar är att vi har en lagstiftning, ett sådant system som gör att det är bara de med stora ekonomiska muskler som har möjlighet att ta en ny sån här sort som klassas som GMO till marknaden. För det är ganska stora pengar det handlar om. Jag tror i USA handlar det om någon så här 300 miljoner. Och om man pratar hållbarhet, lokal anpassning, näringsinnehåll och så vidare, så blir det kanske inte egenskaper som blir så attraktiva för dem med de stora ekonomiska musklerna, utan då är det grödor som kan introduceras brett med egenskaper som betalar sig. Och de där exemplen som faktiskt finns, för det finns jättemånga olika GMO-grödor. Problemet är bara att de odlas inte på så stora arealer så de syns inte i statistiken och framförallt inte i media. Det tredje som man missar är att gentekniken inte är ett mål i sig. Utan det handlar om metoder som kan komma väl till pass i vissa situationer. Och det är det jag ska ge några exempel på nu. Hur ofta kommer det en ny gröda? Det är inte jätteofta, va? Men för drygt 25 år sedan så fick professor Arnulf Merker nere i Alnarp en idé om att hitta en ny oljeväxt för Sverige som var anpassad från början till våra förhållanden som gick att odla i norra Sverige. För det är ju faktiskt så att allt som vi odlar här har vi tagit hit, ofta från varmare breddgrader. Och då hittade han fältkrassingen. Ett ogräs. Det här gillar inte forskarna att jag kallar det ett ogräs. Men, ja. Och de jobbar nu för att anpassa den här vilda växten till att bli en odlingsbar gröda. För det är egenskaper som är alldeles förträffliga i naturen som är helt värdelösa faktiskt när man ska odla och skörda en växt. Vissa av de där egenskaperna styrs av många gener och då är det den traditionellt ganska tidskrävande korsningsförädlingen som gäller.
Men sådana egenskaper som styrs av få gener, då kan gentekniken vara jätteanvändbar. Och just nu i det här förädlingsprojektet så kör man faktiskt två spår med då den konventionella förädlingen och sen så ett spår där man har använt genteknik. Och det ska bli intressant att se vad det här landar i till slut. Man uppskattar att det är kanske 10 års arbete kvar innan det blir en odlingsvärd gröda. Ni kan titta på produkten av oljan här ute i vår monter. Det blir ett annat läge när man pratar om en sort som så att säga redan är domesticerad, som vi har odlat i massa år, eller en gröda. Och framför allt när man pratar om specifika sorter som man vill bara få in en ny egenskap i. Amylos och amylopektin är de två typer av molekyler som utgör potatisstärkelse. Och i vanlig potatis så är det alltså betydligt mycket mer amylopektin än amylos. Amylosen är som ni ser lite mindre grenad och det gör att den har fiberlika egenskaper som gör att det blir en långsam kolhydrat. Det är därför vi lite fyndigt kallar den för GI-potatis. Det här styrs av två enzymer, hur grenad den blir. Och forskarna har nu gett sig på uppgiften att försöka skapa en potatis med mer amylos. Och hur kan man då göra det? Ja, man skulle ju kanske kunna använda korsningsförädling. Men då kräver det ju att man hittar en annan potatis som har mer amylos. Till exempel kanske någon vild potatis. Nu finns inte det. Alla potatis har ungefär samma sammansättning. Men även om det fanns så är det ganska knepigt att korsningsförädla på våra befintliga potatissorter. Det är ju så att man får ju en blandning av båda föräldrarna. Även om du bara är ute efter en egenskap så får du liksom med en massa annat som du inte vill ha. Och korsar man med en vild potatis så får man med sånt som vi så att säga blev av med för flera tusen år sedan. Och då måste man sen ha det svåra arbetet att korsa tillbaka till det man hade från början och samtidigt behålla den där egenskapen man var ute efter. Extra svårt blir det just i potatis eftersom både industri och vi konsumenter har väldigt specifika preferenser för hur vi vill att en potatis ska vara. Det är kokegenskaper och smak och konsistens och form och så vidare. Och då gör det hela svårare. Så korsningsförädling var inte ett alternativ. Skulle man kunna ta till så kallad klassisk mutationsförädling som man snart hållit på med i 100 år? Att man antingen med radioaktivitet eller gifter muterar växten och så hoppas man då på att det händer någonting i de här två enzymgenerna som styr förgreningen. Det skulle man kunna göra, men det är inte lätt för det sker då tiotusentals mutationer i växten och då med stor sannolikhet även de egenskaperna som man faktiskt ville behålla. Man vet absolut inte vad man får, det är helt slumpmässigt. Så det är inte heller ett alternativ. Skulle man då kanske kunna gå in och bara stänga av, skruva ner de där generna som producerar enzymet? Ja, det kan man. Och det har Mariette Andersson här, forskare nere i Alnarp, gjort. Hon stoppar in en spegelvänd version av enzymgenen. Och det gör att den så att säga stängs ner. Vill ni veta exakt hur så får ni komma på seminariet i eftermiddag. Toppen! Men det är en GMO. Och eftersom ingen ny GMO-sort har godkänts för odling inom EU på över 10 år så var det inte en framkomlig väg. Men så kom då genredigeringen eller genomredigering. Hurra! Genom att gå in och bara göra en punktmutation som Odd Gunnar beskrev precis i den här enzymgenen eller båda två så kunde man få ner den här enzymnivån.
fantastiskt. Och sen kom EU-domen, ridå. Även om det alltså inte har förts in något nytt DNA överhuvudtaget så den här klassas som GMO. Ja, det var knäckta forskare. Över till ett annat potatisexempel. Jag vet inte om ni känner till den stora irländska svälten. För er som inte har hört talas om det så var det alltså i mitten på 1800-talet så kom det in över Europa en ny version av potatisblandmögel. Det är den som orsakar brunröta också. Och den här slog ut potatisodlingarna över hela Europa. Och på Irland så odlade man i stort sett bara potatis. Med svält och massemigration som följd. Så då, vi lever ju fortfarande med den här sjukdomen på potatis. Men nu hanterar vi det genom att ha mer motståndskraftiga sorter. Men framförallt genom kemisk bekämpning. Och i svensk potatisodling så sprutar man mellan 8 och 14 gånger per säsong mot potatisblodmögel. Utomlands betydligt fler gånger ofta. Så det är många som jobbar för att ta fram resistenta sorter. Alltså potatissorter som inte... Förlåt? Nej, men de år det är dåligt så får du ingen produktion om det är angrepp. Och du inte har resistent sort. Ja. Nej, i ekoproduktion så sprutar man inte med kem. Men hur som helst, då forskarna hade genom transformation flyttat resistensgen in i den här potatissorten. För det är ju så att även om det finns, som jag var inne på tidigare, den här egenskapen i vildpotatis, så är korsningsförädlingen svår. Och den kan vara extra svår på grund av att den vilda potatisen har två genuppsättningar och den mesta av den potatisen vi odlar, den har fyra genuppsättningar. Och korsar man någonting med två genuppsättningar med någonting som har fyra, då får man en steril avkomma. Men som sagt, det här är ju en GMO-potatis. Ni ser, här är referenspotatisen och där är den som är genmodifierad. Men precis som i säkerhetsprojektet så blev man ju jätteglad över CRISPR-tekniken. Då riktade man in sig på att göra punktmutation i mottaglighetsgener, alltså den här sjukdomen. Algsvamp som det är, den behöver att det finns vissa gener i växten för att den ska lyckas infektera den. Men som ni vet så är det då nu klassat som GMO. Det kommer att vara fältförsök på den i sommaren, men vi får se hur långt de driver det projektet. Så vad händer nu? Ja, rådet har gett uppdrag till EU-kommissionen att reda ut det här och göra konsekvensanalys och så vidare till 2021. Men under tiden då? Ja, vi har ju en livsmedelshandel som inte saluför några produkter som klassas som GMO. Och vi har också ganska många producenter som använder GMO-fritt som ett försäljningsargument. Samtidigt då som Odd Gunnar var inne på så är det många andra länder där man inte klassar genomredigering som genmodifiering. Och där kommer det ju fram massa produkter som då inte märks. Och det är ju bara en tidsfråga innan de kommer till Sverige eller Europa. Och hur kommer man då att hantera det? För grejen är att eftersom det inte finns något nytt DNA i de här så går det inte heller att provta som det går med traditionella GMO. Och se om det... Ja. Så det blir intressant att se hur det hanteras. Och som alla har varit inne på här, vi behöver anpassa livsmedelsproduktionen till ett förändrat klimat och samtidigt behöver vi ställa om den för att minska negativ klimat- och miljöpåverkan. Har vi egentligen råd att sitta fast med en så föråldrad lagstiftning och som jag tycker ganska knepiga definitioner på vad som är GMO och inte. Har vi tid till det?
Det är inte bara jag som tycker att man ska fokusera på produkten och det odlingssystem som den används i. Ulf var inne på det, att tekniker, de ingår också i ett system. Vilket system vill vi att de här ska ingå i? Varför kan de inte ingå i ett ekologiskt odling till exempel? Här har ni fyra, sista sliden. Här har ni fyra exempel på grödor med olika egenskaper som har förändrats på olika sätt. Och här har ni konsekvensen av lagstiftningen. Till sist vill jag bara tipsa för alla som är mer intresserade av växtförädling och djuravel att vi har en podcast som heter Shaping of Food som ni gärna får komma in och lyssna på. Tack, förlåt. Tack så mycket Anna Lehmann, och vi kommer ju fördjupa de här frågorna sen senare, men en väldigt ledande fråga. Tycker du att EU-beslutet förra året är korrekt? Ur en juridisk synvinkel så är det korrekt. Alltså juristerna gjorde en, för det var de som bedömde. Och enligt definitionen så är det nog rätt. Men konsekvensen blir ju tokig. Ja. Vi ska fördjupa oss i de konsekvenserna här inne senare. Yes. Eller hur? Ja. Tack så mycket.